Uppgift nummer ett, där i värre står det här, vi får börja med A, så har vi y är lika med 5x, så det är med 2. Om vi skulle visa alla exponenter så har vi y är lika med 5x upphöjt till 1, säger det, minus 2 multiplicerar med x upphöjt till 0 egentligen. Varför det? Därför att den här är också 1. Så den här 2 är egentligen 2 gånger 1. Mm? Så har vi nu, kan vi enligt definitionen, y prim är lika med 5 multiplicerar med 1 x upphöjt till 1 suttare med 1. Suttare med 2 multiplicerar med 0 x upphöjt till 0 suttare med 1. Och då har vi y prim är lika med, den här blir 1, därför det blir x upphöjt till 0. Så har vi 5. Och den här blir 0. Så har vi bara y prim lika med 0. Ska vi ta b. Så har vi y är lika med x upphöjt till 3. Och därmed x dividerar med 3. Så om jag skulle sätta in alla exponenterna igen, så har vi x upphöjt till 3, och därmed den här. Egentligen säger så här, en tredjedel x upphöjt till 1. Så har vi y prim nu är lika med 3, x upphöjt till 3 minus 1, och därmed en tredjedel, den konstant, multiplicerar med x upphöjt till 1, så därmed. Ja, det finns ett här också. Därför den här ska gå ner igen. Så har vi 3x upphöjt till 2. Och därmed en tredjedel. Den här blir, hela den här blir 1. Mm. Ska vi ta C? Så har vi y är lika med 5y upphöjt till negativ 4x. Så har vi i kapitel 2, så har vi eller 3, i är lika med i upphöjt till n, k upphöjt till, jag skulle inte säga k där, c hade vi, i upphöjt till kx, så har vi i prim av den är c multiplicerar med k multiplicerar med i upphöjt till kx. Då gör vi exakt samma här, så har vi y prim är lika med c är 5 multiplicerar med e med k. K är negativ 4 som vi ser här. Negativ 4 e upphöjt till negativ 4 x. Så har vi y prim är lika med negativ 20 e upphöjt till negativ 4 x.